Hej och välkomna till min första slime-video. Idag ska jag göra ett slime som innehåller rakludder och ansiktsmask och linsvätska. Och det man ska börja med är ansiktsmask. Så då börjar vi med att hälla i lite ansiktsmask. Det är så. Och sen så ska man blanda det lite. Inte så mycket. Sen så ska man då skaka rakluddret och hälla i det. Oj. Så, och så ska man blanda ihop det till en smet. Så vi blandar lite tills det typ blir som en helt vanlig smet. Typ kanske sådär. Då ska vi då ha linsvätska. Så vi börjar med att typ hälla i ett sprut. Så. Sen så blandar vi. Det blir ganska tjockt. Den är ganska kladdig. Vi häller i lite mer linsvätska. Så. Och så blandar vi. Kom igen. Det är jättesegt. Gud vad segt. Nu har jag blandat den här lite och hällt i lite linsvätska. Och nu är den liksom så här. Den är liksom släppt från sidorna. Så nu ska vi börja arbeta med den här i händerna. Så vi tar lite linsvätska på händerna. Och smörjer in. Och om man inte har linsvätska kan man ta vanlig bikarbonat. Och så tar vi upp detta och lägger här på. Oj. Ganska kladdigt. Men bra. Oj. Den är jättekladdig. Det är viktigt att man inte sitter så här på mattan och gör det här. För då fastnar det. Så, nu har jag då hållit på och arbetat med det här lite. Men fortfarande ganska stickig. Men så... Jag vill bara säga en sak. Att allt det här, eller inte den där burken, men det här och raklödder ramlar ner, det finns att köpa på ICA och linsvätskan köpte jag på apoteket. Det spelar inte någon roll vad det är för apotek. Oj, jag tappade. Nej. Och så vill jag bara säga att det här slimet blev bra. Men ganska kladdig och stickig. Kladdig och stickig är samma. Men jag tänkte att vi ska hälla i lite glitter. Så vi ses snart. Så nu har jag hämtat lite glitter och konsistensen är, alltså den är jättelen och mjuk och jag ska testa om den pokar. Ja, gjorde det. Och den är ganska stretchig. Men nu ska vi i alla fall hälla i lite paljetter. Jag hällde inte i något glitter för att jag hade inget. Så vi häller i lite paljetter. Oj, nu tog jag ganska mycket. Och så blandar jag helt enkelt in.
jag blandar in den just nu, men alltså det är typ så här neonfärger. Det här slimet blev jättebra tycker jag. Vi ska i alla fall ta, eller inte ta, men lite mer paljetter. Det var så fina, tycker jag. Så, nu har jag bara lite kvar. Och så blandar jag. Jag inte blandar i en skål, men med händerna. Geggar lite grann. Och då, jag ska bara göra en sak så ses vi snart. Jag ville, att mamma skulle filma lite nära så att ni skulle se nära när jag pokar. Så vi kör. Bra, och så är den jättestretchig. Nu så lägger jag i den här i en burk, så nu har jag den här i. Jag kanske kommer göra några mer videos även fast jag inte har någon YouTube-kanal. Och så tack för att du har kollat på min video, så ses vi någon annan gång. Hejdå!